Så, Jag har punkterna 1, 2 och 4, 7. Undersök med hjälp av ett digitalt verktyg om det räcker för att göra en linjär regression. Så då tar vi och tittar. Jag trycker meny och väljer 2 här. Och så sen tar jag bort de lister jag har. Så, Går dit. Trycker Delete All. Så, där. så och så Sen så sätter jag in mina punkter. Jag sätter in x-värdena först. 1 och 4. Och så går jag över och sätter in vilka y-värden som svarar mot de olika x-värdena. Då blir det 2 och 7. här. Så. Och så sen så går jag till Kalk F2. Och så väljer jag Set. Och så ser jag att mina x-värden är lista 1. Y-värden är lista 2. Det ser okej ut. Och så väljer jag regression. Och så sen F1 för linjär regression. Och så väljer jag ax plus b. Och så ser jag att jag får här ett svar så här så räcker det så jag får här då att y är lika med 1,666666 Det här är ju då fem tredjedelars x och 0,3333333 Det är detsamma som en tredjedel. Så här så får jag fram en linjär regression till det här. Ja Så svar Ja Det Räcker. Så. Och den blir det här: y är lika med 5x genom 3 plus en tredjedel. Sådär.